Hej och välkomna till avsnitt 8 inom området ekologi. Och i det här avsnittet ska vi titta lite mer på havet som ekosystem. Målen för det här området är att du ska kunna beskriva på vilka olika sätt Östersjön är ett unikt hav och hur det i sin tur påverkar organismerna som lever där. Du ska kunna förklara vad salthaltsstress är och hur det uppstår. Du ska också kunna redogöra för på vilka olika sätt alger är viktiga. Du ska också kunna redogöra för hur övergödning påverkar livet i Östersjön. Och också kunna redogöra för hur oljesläpp påverkar livet i Östersjön. Ungefär 75% av all yta på jorden är täckt utav vatten och det är därför som man ibland brukar kalla jorden för den blå planeten. Man brukar dela in vattnet på jorden i tre olika världshav eller oceaner: Atlanten, Stilla havet och Indiska oceanen. Och ibland brukar man också räkna Antarktiska oceanen och Norra ishavet som världshav också. Det mesta av vattnet på jorden är ju då saltvatten. Av jordens yta så är ungefär 25% täckt av land och består av våra kontinenter, och resterande då, som vi sa tidigare, 75% är ju då täckt av vatten. Och av allt vatten då som täcker vårt jordklot så är hela 98% saltvatten. Och saltvatten definieras som vatten som har en salthalt som är högre än 3%. Och vatten då som har en salthalt under 0,05% kallas istället då för sötvatten. Bräckt vatten, som då ibland kallas för en blandning av sött och saltvatten, det har en salthalt då som är mellan 3% och 0,05%. Så det som är över 3% det är saltvatten och det som är under 0,05% det kallas då för sötvatten. Östersjön är ett unikt hav på många olika sätt. Dels så är det ett litet och grunt hav om man jämför med andra hav. Men också så är det så att vattnet i Östersjön det är ju varken sött eller salt, utan det är en blandning av sött och salt, det vill säga det består av bräckt vatten. Och det söta vattnet i Östersjön det kommer från de älvar som mynnar ut i Östersjön, men också från den nederbörden som faller ner, till exempel regn och snö. Det salta vattnet däremot det kommer in i Östersjön i de södra delarna genom de danska sunden vid Kattegat. Och på grund av att vattnet i Östersjön är bräckt så finns det väldigt få arter i Östersjön om man jämför dem med andra hav. Salthalten i Östersjön den är inte samma på alla ställen i Östersjön. I den södra delen av Östersjön så är det mer salt än i den norra delen. Och salthalten i den södra delen den ligger på ungefär 0,8%. Och här i den södra delen av Östersjön så lever då en hel del saltvattensarter, som till exempel då torsken. I den norra delen däremot av Östersjön, som då kallas för Bottenviken, så är salthalten betydligt lägre, ungefär 0,3%. Och här trivs då olika sötvattensarter framförallt, som till exempel gäddan. Och vid Ålands hav, som är ungefär i mitten av Östersjön, så finns det minst antal arter. Och det beror på att det är för salt för de flesta sötvattensarterna och för sött för de flesta saltvattensarterna. Eftersom Östersjön är ett ganska ungt hav så har inga fiskar riktigt hunnit anpassa sig helt och hållet till det här bräckta vattnet. Många av arterna i Östersjön de lever på gränsen av vad de tål. Och många saltvattensarter som inte är helt anpassade till det här bräckta vattnet de måste lägga en stor del av sin energi på att pumpa ut vatten som tränger in i de här fiskarna på grund av något som kallas då för osmos. Och eftersom de då får lägga väldigt mycket energi på att pumpa ut vatten så har de mindre energi till att växa sig stora. Och jämför man då till exempel som du kan se på bilden här, blåmusslor från västkusten där det är saltvatten med musslor då som lever i det bräckta vattnet i Östersjön, så kan man se att de här blåmusslorna i Östersjön är betydligt mindre än de som då lever på västkusten. Och att de blir så här små då beror på att de inte har energi till att växa sig stora. Och det här fenomenet då när vatten tränger in i de här organismerna och som då gör då att de här organismerna sen måste aktivt pumpa ut det här vattnet, det kallas då för salthaltsstress. Vi ska nu titta lite mer i detalj på hur det här med salthaltsstress fungerar. Inne i den här musslan som då är anpassad till att leva i saltvatten så finns en ganska hög koncentration av salt.
Och det är den här, de här röda prickarna i bilden som är, ska symbolisera saltet. Om den här musslan då lever i bräckt vatten så kommer det vara så att det är en högre koncentration av salt inne i musslan jämfört med vad det är på utsidan. Och det kan du se här då att det är mindre röda prickar på utsidan av den här musslan. Det som då kommer hända är att det kommer strömma in vatten i musslan för att jämna ut den här koncentrationen. Så de här blå prickarna som är på utsidan kommer röra sig in i musslan. Det här fenomenet då kallas för osmos. Och de musslor som lever då i Östersjön, de har utvecklat ett sätt att klara av det här genom att de då aktivt pumpar ut det här vattnet som strömmar in. Dock så är det ju då så att det går åt energi till att pumpa ut det här vattnet som vi sa tidigare då, som gör då att den här musslan inte orkar växa sig lika stor. Saltvatten har en högre densitet än sötvatten och är på så sätt tyngre än sötvatten. Och det här innebär då att salthalten är större vid havsbotten i Östersjön än vid havsytan. Vid ett visst djup i Östersjön så ändras den här salthalten väldigt snabbt och det här kallas då för en haloklin eller ett saltvattenssprångskikt. Man kan säga att vattnet i Östersjön är uppdelat i två olika skikt där den här haloklinen då skiljer de här två skikten åt. Det salta vattnet som kommer in från Nordsjön och Atlanten, det kommer ju in i Östersjön då under haloklinen, det vill säga vid botten. Dock så är det så att det krävs både långvariga och starka vindar för att det här salta vattnet ska kunna ta sig över de så kallade trösklarna då som finns i de här danska sunden vid Öresund. Det söta vattnet i den övre delen av Östersjön, den får sitt tillflöde dels från älvar men också då från nederbörd. Alger är fotoautotrofa organismer som kan vara små, enkla och encelliga. De här kallas då ofta för planktonalger eller växtplankton. Och de är så små att de enbart kan ses i mikroskop. Exempel på såna här små encelliga alger är kiselalger och en del grönalger. Dessa alger är havets viktigaste producenter. Och deras tillväxt begränsas av ljus och närsalter, vilket vi tittade på när vi tittade på de olika årstiderna i en sjö. Det finns också stora flercelliga alger. Dessa alger brukar man också kalla för tång då. Exempel på sådana här stora alger är till exempel blåstång som är en brunalg. Men det finns också grönalger som är stora och även rödalger som är sådana här stora flercelliga alger. Vi pratade nyss om att blåstången är en sorts brunalg. Och blåstången dominerar helt bland de här stora algerna i Östersjön. Och det beror på att blåstången inte är lika känslig för bräckt vatten som de här övriga stora algerna är. Blåstången finns även på västkusten, men där konkurrerar den med andra tångarter så där är den inte lika vanlig. Blåstången och andra stora alger är viktiga för livet i havet, framförallt för att de utgör ett väldigt bra skydd för smådjur som till exempel vattengråsuggor, mälkräftor, pungräkor, musslor och snäckor. Tången är även ett bra skydd för fiskarnas rom och yngel och därför brukar man ibland säga att tången utgör havets barnkammare. Runt kontinenterna så finns det något som kallas för kontinentalsockel. Där är djupet sällan mer än 200 meter. Och här är planktonalger väldigt vanliga. Och det beror på att det finns en stor tillgång på närsalter här. Dels eftersom det sköljs ut närsalter från land, men också för att det pressas upp vatten från havsbotten när de här vattenströmmarna kolliderar med kontinenterna. Och eftersom det finns gott om växtplankton vid de här kontinentalsocklarna så finns det också gott om djurplankton och fiskar där. Och därför bedrivs också mycket av fisket just över de här kontinentalsocklarna. Utanför de här kontinentalsocklarna så stupar botten oftast väldigt brant ner mot det som man då kallar för djuphavsslätterna. Och medeldjupet i världshaven är ungefär 4000 meter. Vi nämnde tidigare att det finns få arter i Östersjön på grund av det bräckta vattnet och att många arter också lever på gränsen av vad de tål. Det finns också andra orsaker till att Östersjön är mer känsligt än andra hav. Dels så bor det väldigt många människor i Östersjöns tillrinningsområde, ungefär 100 miljoner. Och vi människor påverkar Östersjön dels genom gödningsmedel som läcker ut men dels genom gifter och annat.
En annan orsak till att Östersjön är ett så känsligt hav är att Östersjön är ett innanhav. Och det här gör att ämnen som släpps ut i Östersjön de stannar kvar under väldigt lång tid. Och i och med att det är ett innanhav så är vattenutbytet med Nordsjön väldigt litet och vattnet byts därför väldigt långsamt ut. Man brukar säga att det tar ungefär 30 år innan allt vatten i Östersjön är utbytt. Att vattenutbytet är litet beror framförallt på att de här sunden mellan Östersjön och Nordsjön är väldigt smala, men också på grund av att de är väldigt grunda. En annan orsak till att ämnen stannar kvar länge i Östersjön är att det är ett relativt kallt hav jämfört med andra hav, och det här gör då att nedbrytningen går långsamt i Östersjön jämfört med andra hav. Vi nämnde tidigare att det finns få arter i Östersjön på grund av det bräckta vattnet och att många arter också lever på gränsen av vad de tål. Det finns också andra orsaker till att Östersjön är ett mer känsligt hav än andra hav. Dels så bor det väldigt många människor i Östersjöns tillrinningsområde, ungefär 100 miljoner. Och vi människor påverkar Östersjön dels genom gödningsmedel som läcker ut men dels också genom gifter med mera. En annan orsak till att Östersjön är ett så känsligt hav är att Östersjön är ett innanhav. Det här gör att ämnen som släpps ut i Östersjön stannar kvar under väldigt lång tid. Och i och med att det är ett innanhav så är det här vattenutbytet med Nordsjön väldigt litet och vattnet byts därför ut väldigt långsamt. Man brukar säga att det tar ungefär 30 år innan allt vatten i Östersjön är utbytt. Att vattenutbytet är litet beror framförallt på att de här sunden mellan Östersjön och Nordsjön är väldigt smala, men också på grund av att de också är väldigt grunda. En annan orsak till att ämnen stannar kvar länge i Östersjön är att det är ett relativt kallt hav om man jämför med andra hav. Och det här gör då att nedbrytningen i Östersjön går väldigt långsamt jämfört med i andra hav. Eutrofiering är ett annat ord för övergödning, och vi tittade på den här bilden när vi gick igenom sjön som ekosystem. Och vi ska nu titta på vad som händer i Östersjön när det blir övergödning och vad orsakerna är. Övergödning av Östersjön fungerar ungefär på samma sätt som övergödningen i en sjö. Många bönder de gödslar ju sina åkrar och sin mark för att tillföra olika närsalter. Och i det här gödslet så finns bland annat närsalter som innehåller kalium, kväve och fosfor. Och vi ska nu titta på vad som händer med kvävet som hamnar i marken. Kväve kan också hamna i mark och sjöar och i Östersjön genom utsläpp av avloppsvatten, genom skogsbruk och genom förbränning i bilar. Vi gick ju tidigare igenom att de här kväveoxiderna som bildades vid förbränning reagerade med vattendroppar och bildade salpetersyra och på så sätt bidrog till försurningen av sjöar och hav. När man gödslar så är det inte säkert att allt det här kvävet hamnar i växterna, att de kan ta upp det här, de här närsalterna, utan då får man ett överskott av kväve i marken. Och det här överskottet det hamnar sedan i vattendrag och sedan rinner det då ut i sjöar och i hav, till exempel i Östersjön. När kvävet hamnar i Östersjön så fungerar det även som gödning för Östersjöns växter och alger, vilket leder till att man får en ökning av antalet alger eller växtplankton. Och när de här algerna sedan dör så faller de till botten. Och vid botten så finns det bakterier, och de här bakterierna då börjar bryta ner de här växtplanktonen. Och eftersom de här bakterierna behöver syre så kommer en ökad nedbrytning av de här växtplanktonen innebära ett ökat behov av syre. Och det här kan då till slut leda till syrebrist när de här då bakterierna behöver syre. Och vid den här nedbrytningen så bildas det då ännu mer, eller frigörs ännu mer kväve, vilket sin tur då gör ännu mer alger. Och även om det inte finns syre så länge längst ner på botten så fortgår den här nedbrytningen, och det gör den därför att det finns en annan typ av bakterier som klarar av att leva utan syre. Och de här bakterierna kallas då för svavelbakterier. Tyvärr är det så att när de här svavelbakterierna bryter ner de här döda algerna som faller till botten så bildar de en gas som kallas för svavelväte. Och den här gasen är då giftig. Så det som effekten kan bli här, det är ju dels då att det kan bli syrebrist på botten, men också så att man kan då få den här giftiga gasen svavelväte. Och det här gör då miljön väldigt svår att leva i för de allra flesta organismerna.
Blåstången är en art som drabbas hårt av övergödningen. Blåstången är flerårig, vilket innebär att den tar upp närsalter året om. Andra alger som till exempel grönslick, som är en ettårig alg och det är den du kan se på bilden till höger här. När det blir övergödning så kommer den att konkurrera ut blåstången. Och det här gör att de här små djuren som lever i blåstången också försvinner. Det är också så att när hösten kommer och de här ettåriga grönalgerna ska brytas ner eftersom de då dör efter ett år så förbrukar bakterierna syre, vilket gör då att det här då ytterligare bidrar till den här syrefattiga bottnarna i Östersjön. Torsken är också en art som drabbas hårt av övergödningen precis som blåstången. Torskens ägg de kräver en salthalt på mellan 12 och 17 promille. Och den här låga salthalten finns bara under 70 meters djup i Östersjön. Om torskens ägg befinner sig i en lägre salthalt så kommer äggen att sjunka till botten och dö. Och eftersom många delar då under 70 meters djup i Östersjön har både syrebrist och giftigt svavelväte så kommer de här då äggen att få det väldigt svårt att överleva. I Östersjön så finns ungefär 2000 stora fartyg i drift hela tiden. De flesta av de här fartygen de transporterar råolja eller oljeprodukter som till exempel diesel och bensin. Många fartyg transporterar också containers med olika varor. Och jämför man då fartygstransporter med transporter på vägar och på land så är sjöfartstransporter mer miljövänliga eftersom de kräver mindre energi. Men de påverkar också miljön i Östersjön på olika sätt. Idag så ökar fartygstrafiken och oljetransporten i Östersjön och det här innebär då en ökad risk för utsläpp av olja i Östersjön. Idag så är tack och lov de här riktigt stora oljeutsläppen väldigt ovanliga och utsläppen av olja har också minskat kraftigt. Och det här är då dels tack vare skärpta regler men också på grund av en bättre övervakning. De flesta stora oljeutsläppen de sker då när fartyg kolliderar med varann eller när fartyg går på grund. Medan de vanligaste utsläppen är de små utsläppen som till exempel sker när fartyg spolar rent sina tankar eller maskinrum ute till havs. Och att rengöra sina tankar till havs istället för in i en hamn det gör de för att slippa de här extra kostnaderna som det innebär då att lämna in det här oljeförorenade vattnet i hamn. Östersjön är extra känsligt eftersom det är ett grunt hav och en låg temperatur som vi sa innan. Och det här gör då också att nedbrytningen av olja går väldigt långsamt. De organismer som drabbas värst av oljeutsläpp det är fåglar och däggdjur. Och det är oljans kletighet som är problemet snarare än dess kemiska sammansättning. När oljan kletar ihop fåglarnas fjädrar eller däggdjurens päls så minskar den isolerande förmågan och de får väldigt svårt att reglera temperaturen och hålla en jämn kroppstemperatur. Det krävs en väldigt liten yta av fågelns fjäderdräkt för att det ska vara direkt livshotande. Fåglarna får också sämre flytförmåga i vattnet och de får också lägga väldigt mycket energi på att putsa de här fjädrarna rena vilket gör att de blir mer känsliga. Och när de då putsar de här fjädrarna så får de ju också då i sig oljerester vilket då kan irritera deras mag- och tarmkanal. Havsfåglar dras också till oljeutsläpp då de här oljefläckarna som bildas på vattnet lurar fåglarna att tro att det är lugnt på vattnet så att de kan landa där. Numera har alla oljefartyg dubbla skrov och separata avdelningar. Ny modern GPS-trafik gör att det är lättare att övervaka fartygstrafiken vilket underlättar navigeringen. Och dessutom så skiljer man i många stora farleder tung fartygstrafik från annan båttrafik. Och på utsatta platser så är fartygstrafiken enkelriktad då för att minska riskerna för kollisioner.